Sådär ja, nu är streamen igång. Och det är ju ingen som är här än så länge. Vi kan väl åka och ta lådorna vidare, eller frakterna. Ska du köra först du? Hallå allihopa som är här, som inte är här, men ni som tittar på YouTube efteråt, ni ser ju det här på en gång så att säga. Välkommen hit till min stream. Vi ska köra lite konvoj nu härifrån Finland, ända ner till Sverige, till Göteborg. Och vi ska köra en väldigt trevlig körning. Öl, beer. Vi ska se om det finns dubbeltrader på den här, men det tror jag inte det finns. Nej, jag gjorde inte det. Jag tog med Schwarzmüller. Tog du Schwarzmüller? Den svarta Schwarzmüllen då? Mm. Ja. Så, acceptera jobbet. Jo, det bidde kanske en svart åt mig. Ja. Det står det någon svart och väntar på mig. Ja, det gör det. En svarting. Trailer. Black trailer. Full of beer. Men varför har jag inte Tracky här nu? Tracky. I'm going to restart the simulator and Tracky. So please stand by while I restart my software here. And starting track overlay. So come on. So and starting ETS. Login. Pro mods. Okay. Continue. I don't know why Chucky overlay does not show up. No. Nej, så jag tryckte bara Alt G så kom. Yeah. Drive. Alt G as George. No, that is not correct. Oh, it was wrong for me. Moderator. Jag tryckte fel. Jag skulle trycka Alt O men tryckte på Alt P. Alt X, no. And then I put so tab. So now I'm ready to go. Hello everyone looking at my video or stream.
We are in convoy. Me and Mr. Swede are going from Finland to Sweden in Gothenburg. We are using the ProMods server. No, oh, not me. Yeah. Local time in game 8:27. But your Weissmuller trailer is white. Mine is black. It? Mine is black as well. Okay. For me, anyway. I will go up to the left of you and look. Yeah, it's okay. It was a reflection here, so. Oh, okay. Right. It looked like white. We both are using Volvo FH truck. And now going to the dock. Going to Nordendal, I think. Yeah. East of Stockholm. Or from Nordendal. Will it be Kapellskär? Yes, Kapellskär. Excuse me, I mean Kapellskär. Oh, okay. cannot recall that I enter the ferry this way, it's always the other way around. Yeah. It looks very white when I'm looking now. Maybe it's the same with me, my trailer. You can stop outside the ferry so we can compare our trucks. Kapellskär. Enter. You can stop there and we can compare.
for me, your is white. With no logo at all. I have a logo. It says Schwarzmiller. Not for me. And you have also the Schwarzmiller icon to the right of the Schwarzmiller text. And it says Intelligence Farzuge. No, it's a graphical error, maybe. I don't know. Yeah. Okay, we can continue. We can don't do anything about it. And we are in Sweden! Yeah! We are hauling beer, 22 tons. Love it. If you like this video on YouTube, you can subscribe on my channel, please. That will be very fun if you do that. And if you are on Twitch, you can follow me so you know when I'm streaming next time. Konstigt att de visar grafiken olika om man tittar på din trailer eller om du tittar på din egen trailer. Ja. Det är väldigt skumt det där. Du en sak vore ju om någon av oss inte hade Schwarzmiller. Ja. Men nu har vi ju båda det. Och ja men precis. Och du har text på din Schwarzmiller-sidan också på... Ja, du får kolla videon. Det enda jag såg på din, det var längst upp i hörna så är det typ som en kant eller längst upp i högra hörnet till exempel. Okej. Men det var det enda som syntes. Mycket skumt.
Kommer den på vänster sida? Nej, han får ett annat håll. Nu är det någon som har gått ändra att trafiken här är gles. Det är närmare Stockholm. Ja, det är närmare Stockholm. Ja. Du närmar dig, ja just det. Ja, men det låter ju bättre. Det. Om jag kör förbi, då närmar jag mig. Kör jag in, ja, då närmar jag mig också. Så att, shit, 70. Får bromsa ner lite grann här då. Den gamla. Du kör fel fil. Fel yoghurt. Ja, just det, galenskaperna. Alla kan bada. Och så skrattar jag utav helvete. Ska vi ta om det där? Sa han också. Jag har det där på video. Det är ju så skitroligt. Jag tycker de är bra de där killarna och tjejerna. Ja, ja. De har gjort en teaterföreställning av Macken också. Ja. Ja, jag vet inte, kanske har sagt det, men när de bildade in Macken. Ja. Då var när han Rydn Eriksson som skriver en massa. Klas? Nej, inte Klas, den andra. Anders? Anders, ja. Han var inne på tappen som vi hade då. Jaha. Och fråga vägbeskrivning till det stället. Jaha. Så du har pratat med honom? Ja, nej, det kanske inte var jag som. Men oj, tur det. Annars hade det inte blivit någon Macken. Nej. Jag vet inte om det är sant, men den där har vi brunnit ner den där Macken, har jag för mig. Tror du? Ja, det var någon som tuttade på den om inte jag minns fel. Ja. Tyvärr, jävligt tråkigt. Ja. Att de inte kan låta bli såna där saker. Ja. Nej, för det var ju den är gammal. Ja, de hade ju det i filmen där, ja, precis. Det var nästan så att det skulle vara sådana kulturmärkt. Gammal bensinstation. Ja, det är det. Interiören var ju inte därifrån, men exteriören var ju från den där. Ja. Och Magnus Härenstam var ju med i filmen också, men han är ju borta, och Hasse Alfredsson är ju borta. Och var han? Ja. Hasse Alfredsson, ja. Han var ju riktiga pappan. Ja, i långfilmen, Macken. Jaha, den har inte jag sett. Okej, då ska jag inte spoila. Jag har bara sett serien. Okej. Men de hade ju den på sin egen teater också, som en teaterföreställning som heter Macken. Och alla som var där och tittade på hade ju naturligtvis overaller och keps på sig, där randiga. Och de kunde ju texterna allihopa, så att de nästan pratade i förväg innan de hade hunnit säga någonting och sjöng med. Och det var ju en jävla fin ställning där. Stämning, inte ställning, stämning. Nej, innan efter tjejgänget och det slog igenom riktigt, så de uppträdde i vår skola. Jaha. Jag såg det inte, men min bror han såg dem då. Jaha, i deras aula. Spännande. Så det var lite häftigt. Det var kört. Ja, när vi körde igår också.
Jag har sett en del som har de här, jag vet inte om du tänkte på den vi mötte här nu. Typ sådana cementblandare. Okej. Okay. Det har jag nog aldrig kört. Då får vi ta en sån körning i Göteborg då. Ja. Vad det nu kan tänkas heta. Concrete mixer. Nej, jag vet inte. Absolut inte. Cement mixer. Ingen aning. Det borde ju börja på C i alla fall. Ja. Vi får kolla där när vi har lastat av. Men det är väldigt ljust i alla fall för att vara klockan 21, nästan 22. Ja. Då är den parkerad här. Det blir fint. Allt V kan du trycka på då. Allt V som är Viktor. Är du utanför han? Annars är jag, har du gjort det du? Ja, varning skickad. Bra. Fast du måste göra det precis när du har han där. För det plingade till hos mig nu när jag körde. Okej. Men såg du något eller plingade bara till? Det plingade till och så kom det text högst upp. Ja, okej. Och nu förlorade jag farthållaren bara för jag gjorde det. Ja, det var ju inte... Jag tänkte var väldigt, väldigt vad det gick sakta helt plötsligt. Jaså, det kniper farthållaren av då? Om det är bara för att trycka allt eller om... Jag vet inte. Nu har jag liksom både allt D och allt V. Så jag ska bara testa det. Jo, när jag trycker på allt så försvinner. Okej, det är bara... Ja, okej. Jag ska prova det nästa gång vi passerar någon som står vid vägkanten. Ska jag trycka här och så får vi se vad som händer. Ja. Var det allt A när är det någon... Var det vägarbete eller krasch eller? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag kommer inte ihåg. Vägarbete är det ju aldrig. Nej. Ja, de är ju fasta i så fall då i spelet. Det vet väl alla då, får jag säga. Ja, jag förstår inte. Jag förstår inte vad det ska vara för vits att larma om det. Nej. Vad stod det för när jag trycker allt V? Är det varning för att någon är parkerad eller vad? Ja, att det är helt enkelt fordon på vägkanten är då det. Mm. Och sen stod det hur många meter det är till och från den också. Ja, okej. Okay. Jag kommer närmare dina trakter snart. På fel sida rätt. Jaha, okej. För många, många herrans år sedan, då köpte vi polkagrisar. Jag kommer inte ihåg exakt var det var någonstans, men det var där i närheten någonstans. Gränna eller? Ja, Gränna ja. Vi svängde ner mot Gränna från stora vägen. Jag för mig att det var
neråt man körde ner mot vattnet där. Ja, just det. Ja, nej, vi var ju och campade där i. Säkert över 20 år sedan, 30 år sedan kanske vi var där. Herregud vad tiden går fort. Nej. Du har ganska bra svar. Du är 36 ping här, så det är inte mycket. 31 nu. Ja. Jag tror det är min dator som gör att han... Eftersom när det kommer fler i tabben så brukar det hacka till. Av någon anledning. Säger som jag har gjort förut, den här vägen är väldigt verklighetstrogen. Ja, du har väl kört den många gånger kanske? Både i verkligheten och i spelet, ja. Ja. Jag vet inte om jag visar bilderna. Kommer inte ihåg. Du var nog inte med i... Nej. För då hade jag liksom hur det såg ut i verkligheten och i spelet. Okej. Okay. Var det här framme? Det finns en staty av dig också. Det beror på om du menar sjöodjuret eller det trollet. Trollet. Nej, skojar bara med det. Nej, det gjorde du inte. Och den här lilla hamnen finns också med. Ja. Så här någonstans tar man höger, ja, då kommer man ner då. Ja, nej, men om du tar vänster så här, det finns en liten väg till vänster om den här vägen. Okej. Okay. Tar man när man ska åka till Trugans hemtrakt. Eller boden han led. Ja. Ja, nu är vi i Jönköping igen då. Jajamän. Svenska Jönköping. Inte finska Jönköping. Nej. Nej. Hallå där. Nu upptäckte jag att någon hade skrivit, förlåt mig, något Vicke. Sorry. Jag är utanför Jönköping och vi är på väg till Göteborg. Om du tittar i den blå lilla rutan till höger så har du alla uppgifter om jobbet som vi kör just nu. Och är vi omkörda här också så du vet det, Svid? Yeah. Och vi har kört ifrån Finland. Så vi åkte över färjan då till Sverige där. Och nu har vi sista milen kvar till Göteborg där vi ska lämna utav. Och sen ska vi ta en ny frakt och vi använder oss utav Tracky. Tracky-appen. Så att vi kan bestämma precis var vi ska åka ifrån. Vilket transportställe, eller vad heter det? Vi ska åka ifrån. Till vilken stad vi ska åka och till vilken transportplats vi ska lämna ut av det på. Och vad det är för frakt. Och vi bestämmer även prioriteten på den här transporten. Och om du hänger kvar tills vi är framme. Det tar 6 minuter realtid, riktig tid. Och det ser du längst ner nästan i den här blå rutan. Så står det 6 min. Och det är 6 minuter tills vi är framme. Och vi kan även göra mycket roligt med den här Tracky-appen. Vi kan rapportera fordon som står efter kanten. Och vi kan
göra ganska mycket med den. Det finns en mobilversion utav den också, men den har jag inte testat. Har du gjort det, Syd? Nej, jag har den, men jag har inte egentligen varit inne och kika på någon gång. Och Svid och jag, vi är några av dem som håller på och översätter den. Så att vi har gjort lite översättningar så att vi ska anpassa den till svenska. Så det är väldigt... kan man säga att det är en avancerad app det här? Det är en overlay heter det egentligen. En overlay. Ja, det är mycket du kan göra. Mm. Jag trodde bara på egentligen det vi ser nu. Men att man kunde välja jobb och sånt där, det hade ingen aning om. Så det finns en inbyggd så kallad dispatcher i den här appen också. Det är overlayet. Och det ska vi visa dig. Om du hänger kvar, Vicke, jag säger Vicke åt dig. Både Mr. Swede och jag har den där appen, eller overlayet, och vi använder den ju. Ja, det är mycket blandade här, blandat, och så är det 81. Bränsle. Gott om. Ja, jag kan, vad står det? 3304 kilometer kanske. Då har du ju mer än vad jag, 2180. Och det är också en grej som du ska titta på, Vicke. Och vi börjar uppifrån så står det lastbil och släp. Och då är det, handlar det om den lastbil som jag kör. Vad det är för lastbil, en Volvo FH. Sen har du felprocenten, hur mycket det är. Och sen har jag listat ut faktiskt, Swede, att den där kugghjulet av 5, det står vilken växel du har på din växellåda just nu. Aha. Ja. Det stämmer det. Sen är det 1% skada på släpet. Eller trailern. I don't. No. Det är inget sväng. Ja. Oj, oj, oj. Jag går undan. Och sen hur många liter jag har i tanken, hur många liter bränsle jag har kvar i den, utav 1400 i mitt fall, 1400 liter. Och sen är det nuvarande hastighet som jag kör. Den är ju lite bläddrande hela tiden. Och till höger utav den så kommer det sen en liten indikation vad jag har ställt farthållaren på. Så jag tycker farthållaren så där, då ser du att det står 79 km i timmen. Det är vad farthållaren är till för. Nedanför det är nuvarande jobb. Jag kör öl, 22 ton. Jag har 0% på ölen i trasigt. Så att alla flaskor är ju obrutna. Jag kör ifrån Finland, Turkey, och istället lite rena logistik, och jag kör till Göteborg, Norrsken. Och jag tjänar 22 905 euro på den transporten. Och navigation? Ja, 25 000 menar jag. 905. Ja, just det. Jag tänkte, känner jag mer än dig? Nej. Och sen har jag 12 km kvar i spelet alltså, och det är en minut och jag är framme klockan 15.57 realtid, det är liksom riktig tid. Och jag har kört 566 km just nu. Så att den är väldigt bra att ha den här trucken.
just när du streamar, det finns ju väl typ i OBS som du kan lägga till sånt här, men du behöver ju inte det. Nej, och jag har faktiskt inte sökt efter OBS. Jag vet inte om det, om det finns någon add-on för den eller vad man ska säga. Ja, men jag har sett en del som har sån där liksom var du ska och hur långt det är. Okej. Men här har du ju liksom precis allting. Så det här är mycket, ja, jag behöver inte göra det. Bara lägger in den en gång så att säga. Och en fördel också, det är det att om vi kör en konvoj så behöver jag bara lägga in den här vart vi ska till och så vidare en gång. Och sen får jag en unik kod som jag delar med mig till de andra som åker med. Och de lägger in den och då ploppar det upp precis samma transport som jag har. När vi har kommit fram här så ska vi lägga in de uppgifterna. Jag säger att här var det första leveransen jag gjorde i ETS någonsin. Oj, oj, oj. Ja. Jag kommer inte ihåg vad jag la in för någonting. Första transport. Ingen aning. Nej, mitt var från Jönköping till Göteborg. Ska du dit också? Prestationsframsteg, något med Turkiet av någon anledning. Nu ser du att din släp står kvar nu? Ja. För mig är den borta. Där ställer vi av den. Nej, vad tryckte jag på G? Det ska jag inte ha heller. Utan det var T jag skulle trycka på. Ska bara köra undan här. Så där. Vicke, hoppas du är kvar. Not Vicke. I show you how to do that. When you are in the game. Ska jag ta den på engelska, tycker du är Sweden, eller ska jag ta den på svenska? Svensk, så kör du på svenska. Ja, okej, jag kör på svenska. Jag trycker allt det som är David. Allt det som är David. Då kommer den här upp. Men innan jag gör det, nu höll jag på att gå snabbt. För snabbt tillväga. Jag måste spara där jag befinner mig nu. Och jag har en sparfil som heter Trucky. Den. Den använder jag alltid då. Spara och skriv över den gamla sparfilen. Så, då det är gjort. Då trycker jag på allt det som är David. Så. Se till att sparfilen, välj sparfil, att den är trackig, annars så går det inte bra. Nu befinner jag mig i Göteborg. Där har vi Göteborg. Och jag befinner mig nu på Norrskens garaget, eller Norrskens ska man säga, vad heter det? Företaget. Var ska vi åka någonstans? Vilken stad? Vad tycker du, Svid? Jo, jag såg en som jag nog aldrig varit på. Ja. Och det är den här Rönne som ligger söder om Malmö. Vad heter den? Rönne? Rönne, ja. R-U? Ja, jag vet inte. Det borde väl vara R-O. R-O. Rönne. R-O. Vad säger den? Är det U sedan? R-O-N-N-E. Där har vi Ronne, ja, precis. Och vilket garage? Det finns fyra stycken företag.
Dagli, North Crown, NS Oil och Polaris Line. Vad säger du? Okej, Polaris Line. Ja, och vad ska vi ta för last? Det fanns ingen cement eller? Vi ska se på cement. Jo, cement finns faktiskt. Okej. Okay. Då väljer vi cement. Trailern heter cement cement. Och trailertypen är cement. Okej. Okay. Prioriteten tar vi på hög. Och sen så lägger vi till leverans på den. Så. Nu ska jag skicka den här koden till Mr. Swede på Discord så han får hämta den. Så. Och när han får den koden, naturligtvis skulle jag uppdatera sparfilen, det glömmer jag ju jämt bort. Så lägger han in det, vänta lite igen, sitt också. Kontroll allt det. Sorry, mina vänner. Det här gick ju inte bra som jag tänkte på. Så. Allt det. Då gör han på följande sätt. Han lägger in det här unika ID:t här uppe. Och importerar. Och då har han samma här. Kommer det upp. Göteborg, Norrsken till Ronne, Polaris Line, cement. Och sen måste han uppdatera sparfilen. Då ser man det här uppe till höger. Så nytt spel sparas till. Inte sparas, sparas till sparfilen ska det stå. Kan ta lite tid. Några sekunder ibland. Alldeles så. Kommer inte jag åt. Jag vet inte om jag har fel upplösning. För jag kommer inte åt den här. Scrolla. Du kan scrolla faktiskt vad jag för mig. Så, nu har den sparats, min i alla fall. Då kan jag släcka ner den där. Och sedan, när jag har gjort det, så ska jag ladda sparfilen. Ladda spel. Track i sparfil. Ladda. Kommer du inte åt det? Gör du inte? Jag gjorde det förut, men... Importera. Jo, nu gick det. Jag hade inte musen på. Ja. Och sen då när jag har hämtat, laddat sparfilen. Så går jag in på arbetsmarknaden och godsmarknaden. Det är viktigt att man gör det på godsmarknaden. Pang, så har vi den klar här direkt. Cement Göteborg Rönne ifrån Norrsken till Polaris Line som vi bestämde. 294 km. Och nu väntar jag tills Swede har fått in allting innan jag ställer in det här som GPS. Ja, så. Du ligger framme nu för dig. Ja. Då tar vi den, okej. Okay. 1, 2, 3, pang. Mm. Så där, då har vi den där. Och vad vi måste göra då, det är att åka och acceptera frakten. Men vi kan ju redan nu se att trailern troligtvis står här med cement i sig. Jag skulle tro att det är den. Och där har vi den. Cement. Acceptera. Backa. Måste istället och hämta cement på. Ja. Och det är samma plats du och jag ska hämta på.
välja på med vägen. Så. Då ser vi här att jag har valt cement. Göteborg Norrsken till Ronne. Polaris Line. 12 000 euro plus. Att det är 360 km kommer det att ta 18 minuter i riktigt spel. Men vi har en färja vi ska ta. Den kan ställa till det med lite felaktigheter i det här. Ja. Jag tar faktiskt vänster här för jag har lite grått där borta. Som ja, ja. Gör du det? Jag kan hänga med dig faktiskt. Oj. Nej. Torskar gult. Du? Det var gult när jag körde förbi mig. Vi kör i konvoj. Mr. Sweden, jag. Kommer Mr. Sweden strax svarande här som en raket. Smörja upp min bromspedal. Det gnisslar. Ja, det är roligt. Ja, det är viktigt att man smörjer upp den. Här ser man också ett exempel då, för jag har nog aldrig sett ett jobb till Rönne förut. Nej, det har nog inte jag gjort heller. Men nej, jag har aldrig varit där. Inte jag heller. Det är ju bra då att du kan välja vad du... Absolut. Låga. Så den här app Tracky, den är ju väldigt bra för du kan välja precis vart i spelet du vill åka och vilket transportföretag du vill åka till. Ibland kan det vara svårt att få frakter. När man kommer till sånt där ödsligt ställe så tittar man i vilka jobb som finns, så brukar det nästan aldrig finnas från just det ställe man är. Men med tracking kan man bestämma det. Och till och med du kan leverera helikoptrar till sågverk om du vill. Eller cement till en mataffär. Alltså, det är så, du kan göra precis vad du vill i den här tracking. Och den är helt gratis, Tracky. It's completely free to use, Tracky. Varför kör den med saftblandare på
Ingen aning. Ingen speciell last han hade. Det skulle vi haft när vi körde öl. Ja, det är farliga. Ja, dricker man för mycket kan man må dåligt och det är farligt. Ja, mm. Ja, det här finns ju också i verkligheten, den här tunneln. Ja. Jag har ingen aning vad de heter. Jag vet att en heter Tingstadstunneln i Göteborg. Det ja, vet jag. Det här är, det här kan man säga nästan inte riktigt Varberg, men inte långt ifrån. Okej. Okay. Finns ett ställe som heter Bua. Det är väldigt nära. Okej. Okay. Ja, vi har inga kärnkraftsverket Ringhals strax. Ja, ja. Vi har inga tunnlar här uppe över i Norrland. Så det är ju väldigt lite, väldigt få utav dem. Hello everyone. Welcome to the stream. Now we're going to Ronne. It's in Denmark, Ronne. And going to Polaris lines in there. I'm curious how big the ferry is to that little island. If it is a big ferry or not. I have no idea. Kanske prom. Yeah, maybe. På den här vägen ner här kan du faktiskt köra i 130 på den här motvägen. Jaha, är det så pass? Det verkar vara lite som de ändrar i med väglag och sånt där. Ja, ja. Summertime, full speed, not wintertime. Mm. Forgot to look at the map. Are we going over to Finland or not? No, Denmark or not? No. This is from Sweden. Trelleborg, I think. Okay. So you have to exit this way to go to Trelleborg then. Never been there in IRL. My childhood friend, he was actually there 2-3 years ago on vacation. Okay. The only downside with it was very windy. Mm-hmm. Har du några tittare eller vad? Det står 2 viewers just now. 2? 2, yes. Sorry. Hur många har du kört konvoj med som mest?
I think it was with the toe. It was 5 or 6. Okay. Yeah, I think it was in the ATS. Yeah. And then I realized my engine in my truck was so weak. Yeah. So I have to change it with as fast as I can. I think it was 380 about, so I have to change it to 600. The video before it. It's an American company called Full Tilt Gaming. Okay. they have about maybe 120 up to 150 people. Wow. Yeah. I also looked at some video over what another company. The pink one, what you call it? Lady Bear. Lady Bear, yes. There were also many, many trucks in that convoy. Yeah. But I think they are not... they're not driving kind of legal. No, maybe. It will go quite fast sometimes. Yeah. At least what I've seen. Helsingborg. I have a friend in Helsingborg. He's visiting me this summer. Mm-hmm. For 4 days, we were out driving. This? What? You see this? No, I did not. Not you, fell. Yeah, now Fordon on the right side, there's 410 meters. Bagheera reported 3 minutes ago. I think he's gone. Yeah, he's gone. Yeah, maybe that was the guy. I don't know how long time this traffic report is active. No. I have no idea. But that is something you also can do in tracking. Closing to Malmö.
60, 80, 70, 60, 70, 50. Hur säger du Ystad på engelska? Whitehound. Yes. I don't know. Det här vi har den här TV-serien. Oh, vad heter Wallander? Ja, ja, ja. Just då polisen. Ja. Tittar du på svenska deckare och sånt där eller? Jag har ju faktiskt en DVD från Beck. Jag tror det är 25 DVD jag har hemma. Jag köpte dem för skitbilligt. Mm. Ja, så har du sett... För länge sedan, då var det Per Oskarsson som var polis i någon serie. Den såg jag faktiskt. Han var ju riktigt duktig på den serien. Ja. Men jag kommer inte ihåg vad den heter. Ja, men det är samma med Beck när just Ekman. Och Beck i början. Men, ja. Här är det bara grått för mig. Ja, samma här, faktiskt. Hans arbetskamrat, Becks arbetskamrat där, vars namn jag har glömt bort nu, var ju skitbra. Ja. Och en stor färja. Den lilla här då. Tyvärr, det får bara plats i den här. Det var en väldigt liten färja där. Där försvann han. Ja, men du gjorde det bra med bara en liksom en trång passage där. Det var jävligt bra gjort. Man startar en liten färja och kommer hit en stor. Det är ju exit här för fasen. Är jag ute och cyklar nu när jag kör så här? Och vi ska lasta av där för tusan. Jag såg jag inte. Jag tror faktiskt att jag måste lämna dig nu. Ja, jag ska se här. Jag ska parkera bak bredvid dig, ja. Där har jag min avlämningsplats. Ja, men då kan vi starta här nästa gång. Ja, du lägger också av. Ja. Jag gör det. Se hur långt jag streamat. En timme drygt. Ja, det får räcka. Det var hyggligt här. Ja. Så jag säger... continue there. Thank you for viewing my stream. I don't know how many you are, but I can see you are 3 viewers now. I will be back tomorrow, my friends. Tomorrow. And I hope you are going to view my stream tomorrow.
I don't know exactly when to start, so please follow me on Twitch and you will know when I'm driving. Thank you very much. Have a nice day. Take care wherever you are.